skicka ett bidrag till vår melodifestival. Jag skickar ett bidrag till fan. Ja, låten får vara max 3 minuter lång. Och kärlek och drömmar måste nämnas minst en gång. Om jag kommer med blir det television. Jag ska kalla Christer Björkman för fet kalkon. Och jag kommer att sändas från staden Stockholm. Och jag ska visa ändan för Lasse Holm. Ja, jag ska ha de vackraste kalikor. Och de ska har kort kondol. Ja, det de ska väl som tänd stickor. Och vi ska ha den jakut till pool. Och jag ska ha skäggstubbelan som man putsan med vår Philips och Brown. Ja, den ska vara mjukt och stickas upp i ett stack. Lika jäkig som Peter Jöback. Om jag inte vinner jag är liksom en stör. Om jag inte vill, så ringa sig och hör. Jag ska visa mig och säga fel åt man. Och inte vara äckla, utan sätta på Christer Björkman. Om jag kommer med, blir det television. Jag ska signa för Bert Karlsson, den fäkor. Och jag kommer att sändas från staden Stockholm. Jag ska visa ända för Lasse Holm. Det kan jag säga direkt. Visst fanns väl poänger i texten, men jag vet inte om det är att sätta Björkman och komma med i Melodifestivalen. Du måste ha en låt först alltså. Och det hade du definitivt. Det finns vissa poänger i texten, men det räcker inte. Du måste skriva bättre låtar, tänk. Och till och med bättre texter. Så där. Tänk. Ola, skämtar om det heliga. Hela svenska folk nu ser ju och bänk framför Eurovision Song Contest. Jag måste ju säga att jag gillar ju de som skämtar med det heliga. Jag gillar den här genren med nidvisor. Och jag är beredd att ta en catch med din tjej, för jag älskar ju fortfarande. Hör du, Ola? Du är helt sjuk. Och du menar bra, det är en komplimang. Ja. Du sjunger sådär om att du har sålt in blekare TV Fra. Grattis, välkommen till klubben. Flera. Men det är också någonting, det är också inte bra såklart. Janne Scheman ser du det här, jag menar bra. Okej, Ola, det är ju kul. Så att jag säger så här, keep it, fortsätt det du gör, för det är fantastiskt. Men kanske inte i final. Men tack så mycket för att du kom och bjöd på det.